ser inte den. Alltså jag kunde se när jag vinklade kameran runt stenen. Jag försökte skjuta där jag såg honom ungefär. Och han flyttade sig. Vem Jusics? Fuck är han? Ja, vi får vänta tills det blir dag. Vad är det som glittrar där nere? Jag vet inte, jag har sett det. Är någon växt? Fan vad kallt det är, vad fan? Någon gick ett fönster uppe då. Kan öppna mina godisar så länge. Ska man hoppa ner och kolla vad det som glittrar? De säkra vägarna. Tycker vi kan göra. Så Anton, bara ta godis. Anton, du får hålla utkik. Okej. Okay. Så, åh gud vad är jag? Sänt bajs. Om man zoomar in helt så ser man lite bättre. Jag ser han igen nu. Åh gud. Okej, det är bara en vanlig sån magisvamp. När ni ändå är där, kan ni hugga lite wolves? Wolves? Ja, för sån wolfpelt. Vi är ju i Island, sa du. Ja, men sen. Hallå. Hej. Vadå nej? Det är svårt att säga den. Har du utkik, Anton, därifrån? Ja. Om vi kunde kommit upp alltså på den stenen där uppe. Mm. Det är därför jag ville bygga. Se om vi kan få något trä. Kan man få några växter? Nej. Oh, nu jag kan skjuta nu tror jag. Visst. Ja. Jag träffar. Han kommer. Han kommer! Hur mycket damage kör du? Jag ser inte det! Han är fyr, hey, han är snart död! Fortsätt Anton! Fortsätt Anton! Jag är helt ska! Var är han? Han är... Bara finns... Han är där uppe! Jag var för stenen! Slå oss inte pilar, ta lugnt nu, andas! Åh, han är rakt ovanför oss. Helt rakt. Åh, jävlar. Nu brinner jag. Men det är lugnt. Åh, oh my god, vad gör han? Man tar sån instant replay, Svante. Oh my god.